Politik i bokhyllan. Idag om massutmaning av Tino Sonnandaji. Hej. Hej. Om jag säger att krig är fred, vad säger du då? Ja, jag säger att vi har alltid varit i krig med East Asia. Du citerar ju Orwells 1984 som är faktiskt min favoritbok, alla kategorier. Och en av hans många insiktsfulla poänger i den här boken är att språket kan användas för att manipulera tankar. Och i linguistik pratar man ibland om, tror jag, Sapir-Whorf-hypotesen. Vi tänker med språket, och därmed att använda språket kan man då manipulera folk. Och det är det du lyfter fram här med när du talar om massutmaning. Hur tänker du i nyspråkstermen här? Ja, det är att ordet utmaning, det är ju, som man säger, bara på 1700-talet citeras. Det är ju ett mer eller mindre positivt laddat ord som innebär uppmaning till kamp, en någonting som är svår och ansträngande men önskvärd. Ungefär om man ser på tv kan de säga reklam. Söker du en ny utmaning, så sök jobb här. Men nu används det på ett annat sätt. Nu används det tvärtom att ha ökat, att det har blivit inflation i det här ordet. Att nu används det för att prata om problem som en eufemism för problem som man inte kan lösa. Gängvåld, kriminalitet, barnfattigdom, ambulanser som blir attackerade, barnäktenskap är en utmaning, ISIS-krigare är en utmaning, som du säger, mord på granatattacker på, där barn dör, det kallar man en utmaning. Och vad tycker du om det? Nej, jag tycker att titeln på min bok försöker håna det. Och jag försöker då själv använda lite manipulativt språk, att varje gång folk då hör det här fula ordet utmaning ska de tänka på det här, att man försöker då helt enkelt bortförklara problem och kalla dem för utmaningar, och det fungerar. Det är politiker väldigt duktiga på. Jag citerar i boken rapporter där de kanske använder det här ordet 200 gånger. Du använder ju också mycket statistik i boken. Jag tänkte att du skulle titta på en del. Första grafen här om hur Sverige tar emot flest asylsökande per invånare i Europa. Vad säger du om den här statistiken? Den här statistiken då visar att Sverige inte tar emot utan tog emot. För nu har ju Sverige stängt mycket gränserna och nu är det inte längre Sverige etta. Men dels att Sverige under en lång tid tog emot fler andra länder. Dessutom utöver det när 2015 då, som är röda, under flyktingkrisen tog Sverige dessutom emot ännu fler och ännu mer andra länder. Och OECD säger ju att svenska asylmottagningen det året är den högsta som man någonsin uppmätts i något land. Och vad tycker du om det? Jag tycker att det är viktigt att veta de här siffrorna och man måste fatta ett rationellt beslut. Är det här en policy man vill följa? Och i boken argumenterar jag ju att det inte är en bra policy. Och dessutom får jag säga att den rödgröna regeringen själva verkar tycka det, i och med att de har ju sedan dess då minskat de här volymerna med 95%. Vi ska titta på lite annan statistik från invånare har utvecklats mot det sämre de senaste åren i Södertälje, Botkyrka och Malmö. Vad beror det här på? Jag skulle säga att det beror nästan uteslutande på en enda enkel förklaring, vilket är att andelen invandrare, utomeuropeiska invandrare och deras ättlingar i de här kommunerna växer. Och syftet med att visa den här, det är att illustrera den här poängen om lång sikt. Vissa kommuner, det här är då de tre mest multikulturella kommunerna i Sverige, mätt som andel utomeuropeiska invandrare. Och Malmö, Södertälje och Botkyrka började ju den här fenomenet med större invandring. Och när du då lyfter fram det här, ska man då förstå det här som att det här är en bok mot invandring? Du kan säga att det här är en bok som kritiserar svensk invandringspolitik, ja. Jag är inte mot invandring. Jag menar, invandring är en multifacetterat fenomen. Det är meningslöst att prata om invandring. Det finns många sorters invandring. Och att helt skära av invandring vore ju vansinnigt. Däremot kan man ju ha skilja då. Det är ungefär som att säga, ska företag rekrytera? Det beror på vem de rekryterar. Och att man kan till exempel ha invandring av läkare inom EU har ingenting att göra med att ha den invandring Malmö Botkyrka har haft. Och då går du ganska hårt åt
invandringspolitiken. Du säger, jag citerar, Sveriges kaotiska flyktingpolitik har inte bara skapat interna problem utan bidragit till att paralysera EU. Du säger att den har misslyckats kapitalt, den har skadat landet så att säga. Är det här då argument mot invandring? Det är argument mot den sorts invandring Sverige förde, ja. Det är inte argument mot begreppet generellt. Och som jag säger då, det är lite så att förenkla för dumma, det är ungefär som att säga, är du emot skatt? Nej, men då ska vi ha noll skatt. Man kanske är emot en viss skatt. Mm. Men man ska säga att invandring, dess effekter skiljer från land till land och grupp till grupp. Det ser vi i Sverige, en del form av invandring. Jag tror att din anfäder var en tysk invandrare på 1600-talet som grundade ett av de första apoteken i Stockholm. Det var jättebra invandring. Ja. Och idag kan det komma en indisk IT-tekniker som är en jättebra rekrytering för Sverige. Men det behöver inte nödvändigtvis betyda då att därför så måste Sverige ha 163 000 asylsökande från u-länder per år. Om vi då ska titta på möjliga effekter eller inte effekter av det här, så har du också statistik på bilbränder. Och där säger du att de har ökat kraftigt i Sverige de senaste 15-20 åren. Men hur menar du att det här hänger ihop med invandring? Ja, det här är fordonsbränder som är anlagda. Det här är räddningstjänstens siffror i de här tre länderna. Men hur hänger det ihop med invandring? Det hänger ihop med att det här sker nästan uteslutande i invandrartäta områden. Vi har inte haft någon som har mätt vem som ägnar sig åt det här, men allting tyder på att det i princip nästan helt är invandrarungdomar. Men det, som det är på det här det börjar bli lite då svårt att säga. Allting tyder på, du visar den här siffran, men du visar ju inga siffror som visar att det hänger ihop med invandring. Just. Det är för att det har aldrig undersökts. Nej. Så det är omöjligt för mig att visa, att, eftersom någon inte undersöks, om man vägrar undersöka det, för att också säga. Mm. För jag har till exempel frågat, det finns data på misstänkta anlagda bränder, så jag har frågat kriminologer, har de här invandrarbakgrund? Och de svarar, vi har inte undersökt det och vi tänker inte undersöka det. Men nu och då visar blir det, men jag kan visa geografiskt att det här sker i invandrartäta områden. Men nu visar du det här i ett sammanhang som handlar om invandring. Ja. Men det har du egentligen då inget empiriskt belägg för. Jag har empiriskt belägg för det. Det empiriska belägget är, det här sker i invandrartäta områden. Och jag citerar medierapporteringar om det här. Där Expressens, SVT, Sveriges Radio. Där de rapporterar, när de rapporterar var det här sker och vem som ligger bakom, så är det invandrarungdomar. Men det är olika saker med vetenskap och lite tidningsrapporter. Vi ska ta en annan... Det är vetenskap och till exempel kolla geografi. Och så ska jag säga en sak, och det skriver jag i boken, att anlagda bilbränder, det sker också av pyromaner. Ja. Och det sker i försäkringssyfte. Så ingen säger att 100% av anlagda bilbränder begås av invandrare. Vi ska titta på en annan statistik här. Du lyfter också fram andelen utsatta för sexualbrott. Ja. Och det har ökat då för unga kvinnor. Återigen, hur hänger det här ihop med invandring just? Vi vet att Brottsförebyggande rådets senaste rapport, som är 15 år sedan, så var redan då majoritet av misstänkta för sexualbrott hade invandrarbakgrund. Det är 15 år sedan. Och de data man redovisar, som ibland sipprar igenom, så var 2/3 av de som utförde överfallsvåldtäkter i Stockholm var utländska medborgare. Förmodligen men det är ännu fler. Men det är ju äldre siffror än de här. Och det är 2008. Ökningen är ju senare. Och problemet det finns är inga när du kopplar det. Men du kopplar det till invandring. Naturligtvis kopplar det till invandring. Och regeringen själva säger att det här bilden har inte ändrats. Om man vägrar uppdatera siffrorna, och så har vi siffror från 2008 som är 2/3, och du har inga siffror som visar att det här har sjunkit, då är det naturligtvis rimligt att säga att det finns en koppling. Mm. Sen säger jag i boken att alla de här naturligtvis begås inte av invandrare. Det finns en parallell debatt som bara handlar om ökar sexualbrott. Det är en helt parallell debatt med invandringen. Och där går man ju till exempel och säger att det är lagstiftningen som har ändrats. Men de här siffrorna som du visade just, det där är brottsofferundersökningar som inte har med förändrade definitioner eller anmälningsgrader att göra. Man frågar bara, utsätter du för sexualbrott? Det är ju det här som är problemet med den här sortens samband och statistik. Och om vi tar en annan bild så ska vi titta på storkar. Och när jag läste sociologi så fick jag lära mig att det fanns en undersökning om storkar i Tyskland. Och ju fler storkar som häckade, desto fler barn föddes det. Men betyder det då att
det finns ett samband. Nej, men där kan vi en perfekt illustration på att när man säger att regeringen säger att dödliga våldet har fallit över tid, så sanser det motbevisar att invandringen påverkar det dödliga våldet. Därför behöver vi mer sofistikerad kausalitet. Ett sätt att få mer sofistikerad kausalitet är att dela upp det här i vem som begår brott och var, vilka, till exempel vilka geografiska områden sker det. Mm. Om vi observerar, som i den här boken, att ökningen av skjutningar har uteslutande skett i invandrartäta områden, då är det en stark kausal argument, mycket bättre än det här med storkar, om att det har med invandring att göra. Och om du samtidigt vet från den existerande forskningen, som visserligen inte uppdateras eller uppdateras sällan, att invandrare är starkt överrepresenterade i brott, så följer det logiskt att om en grupp som överrepresenterade i brott ökar och deras överrepresentation inte sjunker, så kommer det att pressa upp brottsligheten. Du är ju nationalekonom, men det du lyfter fram här är ju kriminologisk statistik. Nationalekonomer har ofta skrivit om kriminologi. Just kausaliteten är ett bidrag vi har gjort i kriminologin. En av dem som då kritiserar det är ju, som du också kritiserar i boken, är ju Jerzy Sarnecki, som är professor i kriminologi. Ja. Och han hävdar så här att problemet med dig när du lyfter fram statistiken är att du letar bara efter det som belyser din hypotes. Nej. Och det gör kan det du mindre nämna trovärdigt. Vad svarar du honom? Mitt svar är, det finns ingen statistik som Jerzy Sarnecki har lyft fram som går emot det här. Jag tror att det finns hundratals studier om kriminologi. Jag kommer inte nämna alla. Men de studier han själv tar upp bekräftar också att invandrare är överrepresenterade i brott. Och börjar säga att det finns 24 studier som visar att invandrare är överrepresenterade i brott. Varför nämner du bara 3 av dem? De andra visar samma sak. Och här är viktigt att säga också att Jerzy Sarnecki driver en väldigt intressant hypotes. Han säger att invandring har ingen effekt på brottsligheten i Sverige. Trots att han medger att invandrare är överrepresenterade i brott och att invandrarnas befolkningsandel ökar. Det enda sättet logiskt det här kan hänga samman, det är att invandrare skulle minska existerande befolkningsbrott. Men och det är en hypotes som Jerzy Sarnecki, om man pressar honom, medier. Nu är inte han här, men nu får jag säga. Men nu frågade du mig, Erik, för att jag avsluta. Du frågade mig, då får jag avsluta. Den hypotesen existerar inga empiriska belägg på. Jerzy Sarnecki, jag vet inte om han vet det här eller inte, men det här kallas suppositionshypotesen. Ja. Nationalekonomer bland annat har undersökt den, snälla. Har undersökt den, och till exempel Italien. Och det finns inga belägg. Men problemet är att invandring minskar svenskarnas brottslighet. Grundfrågan här till dig är hur vi ska förstå och tolka din bok. Mm. Är detta en opartisk vetenskaplig sammanställning av statistik, eller ska vi se det som en kampskrift mot invandring? Jag måste säga att det ena utesluter inte det andra. För det första. För det andra är det så att kategorisera på det här sättet och bara se, det är en postmodern tendens, va? Det här är åsikter, alla har åsikter, jag väljer en åsikt jag gillar. Har du frågat Jerzy Sarnecki någon gång om det han säger är partisk eller om han driver en tes? Det här kan man egentligen bara bedöma i sak. Och du kan ju se att min bok har ju fått väldigt mycket hittills positiv beröm också av forskare. Jerzy Sarnecki har varit kritisk, och jag är kritisk mot honom. Och andra kriser mot honom. Det är så vetenskap går till. Men tack. Då kan vi konstatera att du hävdar att det är vetenskapligt belagt, men det är samtidigt en politisk stridsskrift. Ja. Så det är både och i det sammanhanget. Den har i vart fall väckt väldigt mycket debatt och kommer säkert att göra det i fortsättningen också. Tack Tino för att du kom hit. Tack själv. Och då är det alldeles strax dags för nyheter.